Ja, nu har vi tagit oss ner till femmannaplanerna. Nästan en helt egen avdelning här nere på Pilsbo där man kan hålla sig och njuta tillsammans med och motspelare. Och ja, gräset är ju slaget här och det kan ju användas till mycket, det överblivna. Här är det några killar och tjejer som har byggt upp en egen liten, det är ju inte en iglo direkt utan det är ju en gräs, vad säger man? Soffa. Det är en grässoffa, ja. Har ni det mysigt? Ja. Är det bra spel att titta på då? Ja. Spelar ni själva? Ja. Nej, inte. Inte du, du är bara med. Ja. Ja. Jag spelar inte bara lyssnar. Ja. Och det är inte så lätt på gräs ute i Pilsbo. Men det är rätt skönt, det är rätt skönt att vara här ändå kanske. Ja. Titta på lillbrorsan. Lillbrorsan när han spelar. Är det de som spelar nu? Ja. Du vet inte riktigt. Jo, nummer 49. Ja, men då ska vi kolla. Nummer 49 spelade lillbrorsan. Och ja. Det är spännande spel. Ja. Denna skön som föräldrar och sitta här också. På föräldrabänken och följa matcherna. Man kan ju ha svårare stunder i ett fotbollsföräldraliv än i en sån här fantastisk dag på Pilsbo. Ja, vi ska se ifall vi kan hitta någon att prata med här bland föräldrarna.